Vem är jag? Kim Ramsell heter jag, 25 år gammal, född i Avesta och hållit på med cross sedan jag var 3 år gammal. Just nu håller jag på och driver ett bolag som heter Ramsell Film & Produktion. I min tid i filmbranschen så har jag träffat många atleter och företagare med ett högt driv och med ett högt självförtroende. Folk som aldrig ger upp och alltid jagar mer, men de är ändå så tacksamma med det de gör. Liksom. Allt det där ihop tror jag har gett mig ett stort driv. Under 2022 så jag bestämde mig för att köra Novemberkåsan. Mitt mål med Novemberkåsan är väl egentligen att komma i mål. Det spelar ingen roll om jag kommer i mål som 142 eller 2. Om jag kommer i mål så vill jag känna att jag har verkligen gjort mitt allt. Och det är väl där det grundas. Liksom. Jag vill starta och jag vill avsluta det projektet. Och känner mig jättenöjd. Under det här året så kommer det ske olika happenings. Jag kommer ställa upp i Vasaloppet och jag har aldrig åkt på ett par längdskidor förut. Jag kommer köra långlopp i enduro och jag har egentligen ingen tidigare erfarenhet av just enduro förutom att det är start och mål. Så jag lär ta ett MC-kort och jag lär skaffa en endurohoj. Det är en del pusselbitar som ska falla på plats, men jag håller på att samla en grupp människor som jag tror kommer kunna hjälpa mig att få allting det här att gå i lås. Och med de människorna så tror jag att jag har goda förutsättningar. Under mina år som atlet så insåg jag hur mycket jobb det verkligen krävs för att bli riktigt duktig. Och jag är sjukt imponerad av de som lägger ner tid år efter år efter år för att nå sina mål, liksom, för att nå sina drömmar. Med den här serien så vill jag egentligen försöka visa en liten del från ett amatörshåll hur en atlet egentligen kämpar och krigar för att nå sina mål. Och därav namnet till den här serien, en amatörsresa till Novemberkåsan. Mening av er, skitbra! Så, bra. Byter vi fotpinne. Fan, nu kan man göra det där på rekordtid snart. Först höger sida tog 20 minuter, vänster tog en minut. Ja, man fattar hur fan det fungerar. Men nu körde vi att vi gick ner till backen. Ja. Det är viktigt.
Ja, men det är bra. Du får igång hjärnan också lite grann. Man var ju varm i alla fall när man klädde på sig innan. Just nu håller jag på att dra ihop en grupp sponsorer som vill vara med mig och växa under det här året. Och då kommer jag till er för att jag har sett att på Instagram att ni har vagnar som kan passa mitt ändamål helt ypperligt. Det är ju en sjukt frän grej du ska göra. Det är ju en jävla satsning på alla sätt och vis. Och det är en tuff utmaning. Och jag tror liksom att våra vagnar kommer passa jävligt bra till det du ska göra. Dels för själva gåsan, men också de här grejerna du kommer göra på vägen. Så självklart. Det är klart att vi är med liksom. Ja, för fan. Och, vi vill jättegärna vara en del av det. Vi ska se till så att du får en vagn liksom och ha för förfogande under hela året. Så det löser vi. Inga bekymmer. Tack. Lördag morgon och klockan är 9. Vi har en minusgrad. Vi är på väg ner till Götene just nu för att träffa Tommy, heter han. Han ska vara med och hjälpa mig att bygga fjädring i år. Han har en ny hojst nere hos sig som vi ska åka ner och hämta idag och testa lite grann. Det kommer även vara några snabba grabbar där nere idag, så det ska bli superspännande att se och lära från dem. Jag tror att det kommer vara väldigt givande. Vi är taggade på att se vad vi kommer fram till. Ja. Du byta så ofta. Nej, det är ju så. Jag åker på 02. Ja. Ja. Just nu sitter vi i en MX-trailer-vagn. Det tycker jag är så jävla smidigt. Men då, att det finns värme, det finns kyl, det finns mikro. Ett litet omklädningsrum här. Hänga upp lite kläder. Det finns liksom allt man behöver i en, för mig då, krossa en durovagn. Thank you.
Nu har vi kört de första passen för dagen och känt på hojen och tagit lite tid emot de andra snabba grabbarna och de kör brutalt fort. Jättefint flyt i stenpartierna och det är väl det jag ska försöka hitta och jaga, bara ett högt rull liksom. Så just nu håller vi på och byter gaffelben där ute för att prova och se om det känns bättre helt enkelt. Sen ska vi utvärdera vilken gaffel jag kommer åka hem med idag. Nej, men jag är supertaggad att se vad andra delen av dagen kommer sluta någonstans. Rulla ett varv först, gör du. Så ja, du åk den biten där. Du kan till och med stanna här redan första. Bara första känslan, om det känner du med en gång. Till att börja med, om man säger, så är det där en originalgaffel med en insatt, ett kartrycksinsatt egentligen i. Sen så även den andra kornvalven, om man säger då, det är ju också en closed kartrycksgaffel som detta är också nu då, med de grejerna i. Men du har inte kornvalvteknologin, om man säger. Så det vanliga skims istället för kornvalv, eller konan då, om man säger. Kornvalven är som sån, om man säger, att du kan aldrig få ett oljestopp i den gaffeln. Oavsett hur stora saker du kör på, om man säger, så kan man alltid flöda igenom oljan ändå. Ja. Här har du en begränsning. Men den här gaffeln är också finare på allt smått egentligen. Ja. Men du kommer till en gräns, som man säger då. Mm.